Då vill jag hälsa er alla. Är ni med? Då vill jag hälsa... Medan ni utredde här med vattnet. Vill jag hälsa er alla välkomna till Sankta Katarinas stiftelse. Mötesplatsen för öppna, tvärtänkande samtal över alla gränser i livsåskådningsfrågor och samhällsfrågor. Jag som talar heter Michael Bjerkhagen och är direktor. Innan jag går in på kvällens program så vill jag berätta att vi som vanligt filmar sammankomsten. Men publiken blir inte filmad, så ni behöver inte vara oroliga. Utan det är panelen som filmas. Däremot så under frågestunden, då ni alla bjuds in att ställa frågor och komma med kommentarer, då går mikrofonen runt så att då kommer era frågor att höras. Och hoppeligen även svaret. Men ni kommer inte att filmas. Däremot panelen. Så vill jag också berätta på styrelsens uppdrag att Sankta Katarinas stiftelsen kommer att lämna sina lokaler 1 juli. Och det senaste budet är att vi flyttar in i Storkyrkan. Det har sagt Sankt Jakob tidigare, men nu lutar det nog åt Storkyrkan eller Storkyrkosalen. Vi får se, vi kommer hålla er kontinuerligt uppdaterade om detta. Mer om det på hemsidan www.katarinastiftelsen.se. Nu vill jag bara puffa för några programpunkter som framförallt denna veckan på torsdag så är det en bokafton 19:00 och då kommer vi att diskutera en bok om den helige Franciscus av Assisi. Och då är det Carolina Johansson i samtal med Ted Harris som är författare till boken Att leva helhjärtat. Så varmt välkomna också hit då. Ja, jag tror jag avvaktar med nästa veckas program. Jag ska säga också att Lisbeth Gustafsson är samtalsledare på torsdag. Hur går det? Nu är det torrt. Ja, till kvällens program. För många har biografmörkret kommit att bli en plats där verkligheten, stora frågor bearbetas. Ett privilegium som tidigare kyrkan gjorde anspråk på. Film idag utgör en väsentlig del av samhällets kulturella landskap och formulerar mer eller mindre medvetet förändringar i vår gemensamma symbolvärld. Så skriver Thomas Axelsson och Ola Sigurdsson i boken Film och religion, livstolkning på vita duken. Film och religion är inte okontroversiellt. Just nu är filmen Noah av Russell Crowe aktuell. Den har blivit förbjuden att visas i några muslimska länder som Indonesien och Förenade Arabemiraten. Motiveringen till detta är att Noah enligt Koranen är en profet och islam förbjuder avbildning av profeter. Hur ser det ut i övrigt i filmens värld? Vilka existentiella frågor bearbetas i en modern film? Hur behandlas etiska och moraliska problem? Vilka religiösa motiv kan spåras? Har de sin grund i idéer och föreställningar från kristendom eller andra religioner? Välkomna till en förhoppningsvis mycket spännande kväll med frågeställningen Gud på vita duken, synlig eller osynlig? Frågetecken. Och det är en stor glädje för Sankta Katarinas stiftelsen att hälsa Susanne Vigårds Yngvesson, docent i etik. Välkommen hit, liksom Åke Wiberg, docent i Gamla Testamentet. Varmt välkomna båda två och en applåd till våra gäster. Susanne Vigårds Yngvesson, Åke Wiberg, varsågod. Tack för det. Vi är jätteglada och lyckliga över att få vara här. Även om docenten i etik börjar inleda med att kasta vatten över hela bordet. Senast jag gjorde det, då var jag i Almedalen förra sommaren. Då råkade bostadsministern Stefan Attefall stå i vägen.
Och det var inte så roligt för mig. Men det var, blev en hyllad inledning till en diskussion om religionsfrihet. Vi ska inte gå så långt idag. Men vi tänkte bara säga lite först här om vårt samarbete utmynnar egentligen, eller ja, initieras i att vi båda arbetar vid Teologiska högskolan. Och som två cineaster så bidrar vi också då som lärare där till en kurs som heter Teologi och film. Och den har pågått några år, långt före min tid faktiskt. Åtta. Och konceptet som vi har där är lite grann, ja, vad vi prövar idag är liksom en miniatyr av det som vi praktiserar där på den här kursen Teologi och film. Och den borde också läsas som fortbildningskurs om någon skulle vara intresserad av det. Men vår fördelning här, vi har ju olika kompetens och olika expertis även om vi båda är cineaster. Någorlunda samma filmsmak också. Fast studenterna som har gått våra kurser, de brukar säga till mig så här: Åkan visar så fina filmer och du Susanna bara massa så här våld och blod och sådana där grejer. Så det kan vara lite olika också. Kompletterar. Ja, vi kompletterar varandra kan man säga. Men jag är ju då etiker och filosof och skriver nu på en bok om synlighet och osynlighet. Inte bara i relation till film utan också seendets filosofi kan man nästan säga. Och titta på det här utifrån ett slags fenomenologiskt perspektiv. Och det är vad jag tänker använda lite grann också idag i mina inpass. Åkes kompetens, du kan ju beskriva din egen. Jag är ju exeget och det innebär att vi sysslar med texter och texttolkning. Och det kommer att märkas väldigt tydligt på det jag lägger upp. Och det är där vi kompletterar varandra bra i våran kurs. Och kommer att visa sig här idag också, att visa på vad vi kallar den narratologiska karaktären och strukturen av film, dramaturgi och texten i bibeltexterna. Just det här att det blir en win-win-situation av att vi lär oss vid tolkning av bibeltexterna av filmen och att också filmupplevelsen kan fördjupas av teologin. Det är lite av den grundläggande tanken bakom vår kurs har varit från början. Mm. Och vi drar på här och sen så släpper vi in er för samtal och sådär lite senare. Om ni kan förstå på oss. Mikael får väl ha ansvar för det. Ja, vi ska få se lite filmklipp också under våra sessioner här som jag har misstänkt vid det här laget. Men när jag tänker på vår tid så tycker jag att synlighet och seendet, det är en sån här perception som nästan dominerar vår kultur. Bilder och synlighet, seende är väldigt starkt i vår tid. Hur vi kommunicerar och hur vi, ja, hur vi kommunicerar med bilder och hur vi liksom kategoriserar vår värld utifrån olika bildspråk. Och jag tycker också att, utan att ha egentligen på fötterna för det, men jag tror ändå att teknologin och möjligheterna som teknologin ger har gett synligheten ett expanderat utrymme. Och det har inneburit då en mängd olika utmaningar och spännande idéer och tankar. Man kan tänka sig till exempel att vi genom kamerornas blick får delar av gemensamma världar där somliga världar då kan stänga seendet genom att vi mekaniskt betraktar medan andra kameror öppnar nya horisonter. Konstens värld kan öppna horisonter. Övervakningskameror kan stänga betraktarens blick. Alltså det finns olika funktioner av olika sätt hur man använder teknologin i relation och kommunikation. Men kamerorna i konstens värld, i filmmediet kan ju öppna dörrar, öppna portar till världar som inte annars är så där väldigt synliga. Jag har sett änglar i filmer, jag har sett vampyrer i filmer, jag har sett spöken i filmer, jag har sett aliens i filmer. En massa olika fantastiska varelser som finns i filmens värld och som blir en del av min verklighet när jag tar del av filmen. Det finns också politiska blickar i film av att vi
kan filmen framställa värderingar, kategoriserar människor, miljöer, rum, tidsperspektiv, rörelsemönster. Och de här möjligheterna som filmens språk har och berättelserna har, det är ju på ett sätt, kan man säga, det är ju inte någonting nytt. Vi har ju alltid levt med fantasier. Inuti våra enskilda huvuden så pågår det ju, åtminstone i mitt, så är det en massa olika grejer som händer. Så man blir lite rädd ibland. Jag gissar att i era huvuden också så kan man liksom föreställa sig saker som man egentligen inte ser med sitt biologiska öga, men som man kan se i sin slags inre syn. Ibland talar man om att man har tredje öga. Och det kan ju vara som en slags själens kamerablick, kan man säga, inåt mot en själv. Och det här, den idén, som filosofisk idé, som teologisk idé, den är egentligen inte alls ny, utan den börjar man tänka på redan under antiken. Under antiken så föreställer man sig att ögat inte är någonting som vi betraktar med ögat utåt mot världen, utan ögat är en mottagare för sändningar utifrån världen som går in i ögat, in i våra hjärnor och så vidare. Så att den här tanken att vi påverkar världen med vårt betraktande, att till exempel bara det är verkligt som jag kan se, det är ganska modern tanke egentligen. Det finns en biskop på slutet av 1600-talet, 1700-talet, som heter George Berkeley. Han var också filosof, och han myntade ett begrepp som heter esse est percipi, som betyder att vara är att uppfattas. Och han laborerade lite med Descartes tanke. Descartes kategoriserade ju och skilde kroppen från själen. Och genom, han menade då, Berkeley, att det är genom våra perceptioner, till exempel ögonen eller hörseln, men ögonen då, som världen blir till för oss. Det är att vara är att uppfattas. Så ingenting finns som inte blir sett. Och det där är ju en väldigt radikal tanke. När man tänker den argumentet hela vägen fullt ut, så blir det väldigt radikalt. Betyder det då att trädet i skogen som växer där och som ingen har sett, det finns inte? Ja, i princip säger Berkeley det. Men eftersom han också är teolog och biskop, så löser han den där frågan genom att säga att Gud ser. Det är Gud som är betraktaren av det som är till, och därför blir saker och ting till. Och den där idén är väldigt spännande då att använda mot bakgrund också av hur kameran kan bli ett slags gudsöga av att se sånt och också skapa världar som inte annars skulle funnits till om de inte hade konstruerats via kamerans blick. Jag vet inte hur länge jag ska hålla. Jag kan ju hålla på till han nio och prata om min inledning. Men det är kanske dumt. Jag kan komma tillbaka istället till några andra argument som jag ska knyta till Fanny Alexander, som vi ska se sen. Men du kan väl ta vidare. Så slutar jag tills vidare min inledning med de små utgångspunkterna. Okej. Det som fascinerar mig som exeget, alltså texttolkare, det är ju förmågan att tolka film som berättelse. Ingen går och ser på en film och sätter sig ner och anstränger sig för att vara distanserad. Ingen ser på en film och försöker uppehålla något kritisk distans. Ja, kanske en kritiker, men vi ser på film för att uppleva. Vi ser på film precis samma skäl som vi går på teater, opera eller annat konstnärligt uttryck, för att leva oss in i en fiktiv värld. Och där har vi en anknytningspunkt, det här med fiktionens roll. Vi lever oss in i denna textuella värld, som vi kan kalla den, eller dramaturgiska värld. Den här kursen skulle lika nog ha handlat om teater och teologi, men den är film och teologi, därför att vår och yngre generationer är så fullständigt upptagna av film. Och detta är någonting som vi lätt ofta tappat bort när det gäller tolkningen och läsningen av bibeltexter. Att leva sig in i texternas värld och fascineras av denna värld.
Att finna sig själv i denna fiktiva textuella värld. Sin plats, sin roll, kanske sin karaktär. Och ta med sig någonting ut ur textens värld. In i den fysiska världen. Att så att säga, varje gång vi läser så blir vi omvända. Att ta med sig någonting från läsupplevelsen. Det där tappar vi lätt bort när man är van vid bibeltexterna. Och för mig åtminstone och oss som utbildar blivande präster och pastorer så är det en angelägenhet att betona det här för predikans roll. Att predikan blir ett sätt att leva sig in i sig texten så till den grad att den blir levande för oss. För ett ögonblick så är det den värld vi lever i. Och att gestalta den i predikans form så att den som uppfattar predikan också kan tillåtas komma in i denna värld. I denna, låt oss kalla det, den liturgiska världen i ett ögonblick. Här kan studiet av film och hur vi upplever film vara en hjälp att förstå hur vi också kan läsa texterna på nytt. Därför att vi vet hur vi läser film. Vi vet hur vi uppfattar. Vi kan sitta i ett biomörker, tryggt inlåsta i ett rum med massa andra människor, snälla människor, och ändå hoppa högt. En del av oss i alla fall. Vi blir skrämda, vi kan gråta, vi kan skratta. Vi vet egentligen att det här är bara ett fladder av små bilder på en duk. Men vi lever oss in i denna värld så till den milda grad att för ett ögonblick så är vi där. Och när vi går ut därifrån så kan vi vara omskakade. Vi kan vara djupt påverkade om det är en bra film. Den gör någonting med oss. Och det är det här som jag tycker är så intressant. Att hämta hem till tolkningen av texterna. För filmen är en berättelse. Ingen är intresserad av en film som bara är torra konstateranden. Det är sådana här filmer man såg i skolan för man var tvungen. Film är till för att attrahera. Övertyga. Åtminstone för ett ögonblick. Den har bara, ska vi säga, sin egen tekniks makt över oss. Att lyckas återröra det när det gäller bibelläsningen, bibeltolkningen och förkunnelsen av bibeltexten. Det tycker jag är en stor utmaning för oss. Inte minst när man tänker på hur vi ska utbilda präster och pastorer. Hur får man dessa stackars själar att tro på texten som en potential där människor kan leva sig in i denna textuella värld och uppleva någonting, ta med sig någonting. Där ligger analogin för mig mellan texten och filmen. Jag brukar utmana studenter, även när jag talar om det här annars, att säga att all text är fantasi. Och det brukar alltid några mycket bibeltrogna vänner och så reagera. Bibeln fantasi, va? Men det är klart den är. Text per definition är inte den fysiska verkligheten vi lever i. Det är en fiktiv konstruktion. Precis som vi kan se aliens och massa andra konstiga saker på film. Vi kan se lycka, olycka, hemskheter och det allra vackraste som finns. Och kanske vackrare än vad som finns på film. Så kan också bibeltexterna göra det. Bibeltexten är en fiktion som just för att vara text och genom att vara text kan konstruera denna fiktion för oss. Där vi kan leva oss in. Och att bejaka det är en viktig utgångspunkt för att kunna använda texterna. Det är någonting annat än att bara säga att de är bara intressanta som gestaltningar eller fotografier av den fysiska världen. Vilket är ett väldigt, väldigt tråkigt sätt och inte dessutom felaktigt sätt att läsa bibeltext. En annan viktig sak som jag tycker om att betona det är ju att arbeta med frågan, kan film överhuvudtaget vara konst? Och det brukar alltid väcka många speciella åsikter. Vad är konst? Bara den fundamentala frågan. Kan konst stå i ideologins tjänst? Eller någon ideologis tjänst? Få frågor i någon kurs som jag kan använda som verkligen kan generera hur mycket diskussion som helst. Jag brukar alltid säga att nej, konst kan per definition inte stå i en ideologis tjänst. Då är det inte längre konst. Då är det propaganda eller kitsch eller någonting annat. Konsten är det
som ligger djupast i oss och som egentligen formar oss som kulturella varelser. Men det ligger djupare än ideologi. Det ligger på den här planet där vi överhuvudtaget skapar sociala strukturer. Och där är det intressant att se hur fungerar filmen där. Många har genom tiderna sagt att, eller 1900-talet sagt att film är skräp. Film är en kommersiell produkt och kan aldrig vara någonting annat. Vi har en filosof som heter Adorno som gick ut väldigt hårt och menade att tids nog så kommer alla att inse att film är skräp, ungefär som tv. Sen kan man å andra sidan lyssna på en sån filmregissör som heter Tarkovsky. Om du går in på YouTube så kan du läsa en lång, lång intervju, nästan 50 minuter lång. Den är unik med Tarkovsky, BBC gjorde den. Där han går igenom och tolkar och förklarar alla sina filmer. Vilket är väldigt bra därför att folk har så konstiga åsikter om hans filmer. Och om det är någonting som tolkar den moderna människan skulle jag säga, det är Tarkovskys film. Och att säga att det inte skulle kunna vara konst skulle vara väldigt svårt. En sak till. En utmaning som vi också använder för att kunna föra över erfarenheter från film till texttolkning, det är att man kommer inte till en film och upplever den fullt ut, liksom suga ut all potential vad den kan ge utan att också kunna bli överraskad. Det är ungefär som skillnaden mellan att se en film första och andra gången. Hur ofta ser man en film första, två eller tre gånger? De där riktigt, riktigt bra filmerna. Men det är ju aldrig samma sak om man inte riktigt anstränger sig. Överraskningsmomentet. Det här med att kunna gå in i filmens värld och vara beredd, åtminstone för en stund. Och låta sig bli överraskad, påverkad. Och inte gå in i denna värld med distans och redan ha allting klart för sig. Och bara observera och gå in utan att tillåta sig bli påverkad. Det där är också något väldigt, väldigt viktigt som vi måste lära oss och lära om väldigt mycket när det kommer till texttolkning. Och bibeltexttolkning inte minst. Att inte uppehålla någon konstlad distans till texterna. Det är tyvärr någonting vi väldigt missvisande tolkar som ett akademiskt förhållningssätt. Men det är det ju inte alls. Det är bara ett sätt att distansera oss från textens möjlighet att påverka oss. Och det är bedrövligt att vi så långt och så länge har tränat våra studenter i att bli opåverkade av texterna. När det borde vara tvärtom. Just här kan film, litteratur och andra konstarter vara ett sätt att återupptäcka den här möjligheten. Att låta texten erövra oss. Om inte annat så bara för en stund och se vad den gör. Kanske också stämmer det, så börjar vi med första klippet. Ja, jag tänkte, vi ska då övergå till att se vårt kvällens första klipp. Och den eminenta utrustningen från Katarina Stiftelsen. Det kommer vara lite sisådär. Och vi har en mic kopplad här till datorn. Så ljudet är lite så. Men vi hoppas att allting går fram. Vad vi kommer göra är att vi visar det klippet. Har ni sett Elisabeth? Drottning Elisabeth. En engelsk film. Har ni sett den? Ja. Detta är då slutscenerna. Kan man säga de sista minuterna. Vilken av dem? Vilken av den första? Ja. Med Kate Blanchett. Ja, med Kate Blanchett, just det. Och så vi visar den scenen och sen så tolkar vi helt enkelt på våra olika sätt hur, vad man kan läsa ut ur den här scenen som ett experiment för att se hur, vad som kommer fram. Jag bara ber alla att ta ansvar för hur ni sitter så att ni ser. Bara en tar ansvar för att man ser. Annars så... Man får börja med att öppna ögonen. Ja, så kom gärna längre fram. En Olof kan släcka. Jag kan se någonting i bakgrunden lite senare. Vad sa du? Ja, det kan du göra. Säg. Jag ska säga det att när vi kommer in i den här filmen vid den här scenen så har Elisabeth just låtit avrätta de som har lett en konspiration mot henne. Så det börjar lite abrupt men det som ska se ut som avhuggna huvuden. Bara så att ni vet det. Det är nu inte avhuggna huvuden. Men ni känner igen skådespelarna. Och så sitter hon här och funderar och grubblar över hur kunde de vara så
oerhört övertygade i sin tro att de gick så långt och de visste att de skulle riskera den här, det här slutet. Men de gjorde det ändå. Och det är det som är hennes reflektion här som vi vill komma åt. Läckerna. Fattar man? Mm. Jag blir alltid så varje gång jag ser den här serien, jag tror jag har sett den 20-tal gånger, jag blir alltid berörd av den, jag tycker den är otroligt stark. Den här, hela filmen har egentligen, hela handlingen har lett fram till just den här scenen, så själva vändpunkten i filmen kommer ju först de sista 5 minuterna, hela peripetin så att säga i filmen. Och det illustrerar ju hennes omvändelse från den institutionaliserade drottningen till den inkarnerade jungfrudrottningen. Hon blir liksom någon annan. Och efter den här förvandlingen så har hon inte längre ett eget liv, utan hennes kropp, hennes tankar och hennes hjärta är nu ett med England. Och när hon möter hovet här i den här slutscenen så uttalar hon endast en replik. Jag är gift med England, när hon passerar en annan. Och hon kommer ut ur det här bländande ljuset och så skrider hon fram som om hon svävar en bit ovanför marken. Man ser liksom inte att hon går, utan hon liksom svävar fram. Och hon har gjort sig ouppnåelig bortom mänsklig dödlighet, som en drottning som är värd att dyrka och underkasta sig. Och i den här förvandlingen så har Elisabeth hittat en nyckel till de här kyrkostriderna som pågår under den här perioden mellan romersk-katolska kyrkan och den protestantiska. Så hon har ersatt folkets saknad efter Guds moder, som protestantismen då ville fösa ut, med sig själv. Så när hon trädde in i rollen som jungfrudrottningen så behöver vi ju inte längre jungfru Maria, för hon har blivit ett med England. Och sen har det, en bit av det heliga har det blivit jordiskt. Och en kvinna vid hovet, som man ser när hon går fram där och kysser follen på drottningens klänning när hon skrider förbi där. Som ett tecken på tro hos den här kvinnan, ungefär som när den spetälska ska bli botad genom att röra vid Jesu mantel. Så när Elisabeth sitter på tronen i all sin prakt så är ju hon den upphöjda drottningen. Hon är avklädd sin kvinnlighet. En slags ikonografisk reflektion av den himmelska drottningen, den himmelska bruden. Den himmelska bruden som var och som är och som ska komma en dag i apokalypsen. Det är den drottningen som hon har iklätt sig symbolen för. Och bakom hennes tron där så ser man, man skymtar orden video et tacit, som är inskrivet i väggen där bakom henne. Jag ser och jag är tyst. Hon är den allseende, det allseende ögat som betraktar folket uppifrån sin tron. Och det enda som hörs är då musiken i Mozarts requiem. Requiem aeternam dona eis, domine et lus perpetua luceat eis. Må det eviga vilan komma till dem, Herre, och må det eviga ljuset lysa över dem. Och i den här scenen, den är ju uppdelad i två, den här klippet som jag har sett. Men i den här scenen så har kamerans perspektiv skiftat. Vid inledningen så såg vi Elisabeth från tronens håll, från maktens position. Kamerans blick såg aldrig drottningen underifrån som den knäböjande vid hovet gjorde, utan vi såg henne i ansiktshöjd när hon kommer fram där, så att säga, i gången. Och när hon har satt sig på tronen, då skiftar kameran perspektiv och vi ser henne från folkets perspektiv, snett nedifrån. Och hennes blick och ansikte är som förstenade. Och hon har med den här utstrålningen själv besvarat sin fråga som hon ställer i den första delen av klippet. Får jag inte påverkas av något? Frågar hon sin rådgivare. Och hon besvarar den frågan genom att uppträda som en stenstolsansikte i kameran.
Och Elisabeth, hon har då blivit sin kallelse här, kan man säga. Elisabeth betyder ju på hebreiska, det vet ju Åke egentligen bättre jag, men jag har kollat upp det där, Åke. Det betyder Gud är fullkomlighet, eller Gud är min ed. Betyder det, eller hur? Det betyder detta på hebreiska. Så hon har blivit sitt namn, hon har blivit ett med sin kallelse. Och i den här slutscenen så har Elisabeth också förverkligat den andra arketypen av kvinna. Hon var tidigare horan, kvinnan som bejakade sin sexualitet. Och hon var ju också dotter till Anne Boleyn och Henrik den åttonde. Vars äktenskap ju aldrig var legitimerat av den romerska katolska kyrkan. Så i den påvliga kyrkans ögon så är drottningen därför dotter till en hora. Och nu är hon madonnan och modern för England. En religiös såväl som politisk handling gentemot de romerska katolska delarna av Europa. Så iträdandet av den här sakraliteten är också en otroligt politisk handling som hon utför. Så själva omvändelsen och skiftet av de här arketyperna markeras tydligt i scenbytet. Från när vi lämnar Elisabeth knäböjande och gråtande framför altaret till scenen som inleds med hur hon med lössläppt hår långsamt höjer huvudet tills hennes ansikte fyller hela bilden. Ni ser där övergången från ena klippet till den andra. Eller från ena scenen till den andra. Och det kan ju tolkas som en parafras på trosbekännelsens och dopritualens innebörd av från död till liv. Och vi ser just det här klippet som ett svar på de som hon själv lät halshugga. Hon höjer sin nacke. De fick böja sin nacke. Kameravinkeln då av hennes position tar vid där vi lämnar Madonna-statyns i den tidigare scenen. Hon sitter ju och tittar upp mot Madonna-statyn och talar till Maria, jungfrun. Och då ser vi den här scenen ifrån inledningsscenen där ju ibland talar man om ett gudomliga perspektivet eller ovanifrånsperspektivet. Där hon är ju väldigt liten när man ser henne till kameran, zoomar in henne uppifrån. Men den här Madonna-statyn har ju ett förstenat ansikte som hon inte längre tillhör sig själv. Alltså jungfrun Maria inte längre tillhör sig själv. Hon ser inte in i kameran, Elisabeth då, utan bortom vår horisont som tittare. Som om hon vet något som vi andra inte vet. Eller ser inåt mot sin egen Via Dolorosa. Elisabeths Via Dolorosa. Elisabeth tittar på Maria. Maria har gjort sin väg. Elisabeth är på väg in i sin. Och håret då, när vi kommer till den här övergången när hon ska bli jungfrudrottningen. Håret är ju ett mycket starkt kvinnligt attribut. Det kapas av och hon skalas av rent bokstavligen i sina gamla kläder. Hon får nya kläder. Och i en scen när vi ser hennes hår alldeles avklippt så framställs hon nästan som en slags ikonografisk Jeanne d'Arc som då överger sitt liv för att leva för andra. Hon får all makt men förnekar sitt autonoma själv. Och Elisabeth låter sig konstrueras till kvinna, till drottning och till jungfru. Någonstans här så ser vi liksom en serie av väldigt snabba filmklipp under den här omvandlingen. Och det är lite flashbacks från hennes liv där hon då återkallar så att säga, det som hon är på väg att lämna. Hon måste lämna allting bakom sig. Hon måste tömma sig själv. Hon måste gå in i någon slags kinosis självuttömmande av sitt ego. Och också sin egen historia, sin biografiska liv måste hon lämna och gå in i det nya. Och det här jungfrublivandet hos Elisabeth rymmer två dialoger. Ett är ju med rådgivaren, den enda som finns kvar då. Det vet ju inte ni som inte har sett hela filmen, men det är den här Walsingham som står med henne där vid altaret. Och en är med Maria då, Jesu mor, företrädare av den här statyn på altaret. Och när regissören arbetar med de här scenerna så använder han både... Vad heter regissören? Han heter Shekhar Kapoor.
Han använder både ljus och kameravinklar för att understryka karaktären av de här dialogerna. Så i samtalet med Walsingham så är kameran placerad i jämnhöjd med de båda, men avstånden är olika. Men när Walsingham hittar Elisabeth vid altaret så ser vi dem vid ingången till kyrkorummet. Och allt i rummet är gjort av sten, utom korset som är av metall och fönstren som är av glas. Och i den här kalla, ensamma stenvärlden, liksom ett engelskt Getsemane, så frågar Elisabeth: vad gör jag nu? Ska jag vara gjord av sten? Får jag inte påverkas av något? Och när hon säger den här repliken så intar kameran ett perspektiv ovanifrån igen. Gå tillbaka till det, Susanne. Och Elisabeth knäböjer framför altaret med Madonnan som vi ser då i profil i mörkret först. Så jungfrun med Jesusbarnet som är av sten och inte påverkas av några känslor eller existentiella kriser. Så från gudaföderskan är det tyst. Och hon ser på Elisabeth som en avbild eller en ikon kan se. Men hon är tyst. Video et tacit. Maria och Elisabeth. Och det är ju ett annat möte som vi tänker på då. Ett möte som Lukas beskriver som ett möte mellan två gravida kvinnor fyllda av helige ande. Och här är Maria redan förlöst när hon är statin, så att säga. Här är Maria redan förlöst och genomstungen av smärta och förvandlad av människor till en stenstod. Elisabeth är ännu oförlöst men är födslovåndor inför förlossningen av England som hon bär med sin kropp och på väg att känslomässigt förvandlas till en mor och hustru av sten. Och Walsingham svarar Elisabeth på den här frågan: ja, madam, för att regera alena rådande. Hon frågade, får jag inte påverkas av något? För att regera alenarådande, alla människor behöver något bättre än sig själva att se upp till och dyrka. De måste få röra det gudomliga här på jorden. Och då hittar hon den här vägen av att själv ikläda sin rollen som jungfrun av England. Och nu har kameran bytt perspektiv och vi ser dem i ögonhöjd från någon slags jordisk plats. Så står de bortvända som om vi tvingas att tjuvlyssna bakom altaret på vår sida. Vi är som betraktare marginaliserade till en mörk plats där människan tycks liten i förhållande till livet och politiken och makten och kyrkan och det gudomliga. Och här byter kameran igen perspektiv och vi ser Elisabeth som knäböjer från en plats ovanför Madonnans huvud. Och vi ser, hon ser på Maria och säger: hon hade sån makt över människors hjärtan. De dog för henne. Och då säger Walsingham: de har inte hittat någon att ersätta henne med. Och då bryter hon samman. Som om hon träffats av en oåterkallelig dom. Eller en kallelse som går utöver hennes egen person. Hon gömmer sitt ansikte i händerna medan vi får följa kameran som reser sig från Elisabeths plats och ser in i Madonnans ansikte nerifrån och upp över och förbi gudaföderskans förstenade blick. Och kvinnan som inte både kan vara sexuell och inneha makten är ju hon som blir träffad, så att säga, Elisabeth. Och för att behålla makten så måste hon därför avkönas och bli en stereotyp av människors föreställningar. Det är inget av henne är hennes eget utifrån betraktarens perspektiv. Sminket och kläderna döljer hennes hud. Håret är en peruk. Hennes valspråk är att se men vara tyst. Och hennes kvinnlighet avslöjas symboliskt sett inte heller av rösten, som nu snarare låter som fröken Ur än som den här glada förälskade flickan som man har fått se tidigare scener. Och hennes tonfall i brösttonen och säger: I'm married to England. Och hon tidigare har talat väldigt så här, flickig röst nästan, men även det har liksom förändrats och förvandlats i henne. Och på något sätt kan man ju tänka på Paulus ord här om den som är i Kristus är alltså en ny skapelse. Det gamla är förbi och något nytt har kommit. Alltså hon tömmer sig själv. Och det är detta vi ser hända i den här scenen. Hur hon gör detta. Hur hon lämnar sitt ego för Englands sak och för
Guds kallelse. Och det är naturligtvis då en tolkning av vad hon gjorde och vad hon blev, men den är så otroligt berörande och fångar upp hela denna komplexa fråga om hur en kvinna kan inneha makten, eller hon snarare inte kan inneha makten och vara kvinna. Hon måste neutraliseras, så att säga. Men hon blev ju en drottning som sen regerade i 45 år. Och något utav svaren på de frågorna, hur det lyckades och hur hon lyckades ena England, så att säga, i den här otroliga konflikten när människor dödade varandra och det var liksom religionskrig och en konflikt som var, höll hela Europa i schack. Men på något sätt så hittar man en lösning i den här förverkligandet av jungfruligheten som hon gestaltar. Och hon blev ju också sen epokdomare för ett helt nytt mode i England. Så att jag tycker hans film här och gestaltningen av den här scenen är mycket intressant på ett teologiskt plan och också på ett politiskt. Ur mitt perspektiv så är det här en bra illustration på någonting vi brukar prata om i undervisning, att man kan analysera filmer. De är ofta av två kategorier, att filmen tar sin utgångspunkt i det djupt mänskliga för att ta oss bortom det mänskliga. Eller också kan det vara så att filmen tar sin utgångspunkt i det översinnliga, i det bortomvärldsliga, i det övernaturliga. Om det är science fiction eller fantasy eller vad som helst. För att där kunna hitta redskap för att kunna göra någonting genuint och tala någonting genuint in i det mänskliga sammanhanget. Och det här är en film som ju tar sin utgångspunkt nästan som en dokumentär, fast den är absolut inte dokumentär. Och för att kunna säga någonting intressant med hjälp av det historiska skeendet. Det är också något intressant man kan använda sig för förståelsen av bibeltexterna. Att se att ofta när vi har berättelser i Bibeln så är det väldigt, väldigt sällan de är till för att informera oss om någonting. Och det gör inte den här filmen heller. Den här är ju inte till för att berätta för oss hur det var med Elisabets tid. Man kan till och med ställa frågan, är poängen med den här filmen, har den någonting med Elisabet att göra överhuvudtaget? När man analyserar film så brukar man skilja på vad man kallar för plot och point of view. Plot, det är ungefär berättelsen, strukturen, scenografin ungefär. Det måste ju finnas någonting som ger struktur och handling. Men det behöver ju inte, absolut inte ha egentligen med poängen att göra. Det man vill förmedla. Att skilja på de två kan vara en utmaning. Och det är speciellt viktigt. Vi är vana att göra det när vi ser på film. Men att ta med sig det in när vi ska tolka text och bibeltexter, det har inte alla så lätt för att göra. Jag tycker det är mest spännande med den första delen av det här klippet, som ju problematiserar detta med konkretiseringen av det grovliga, som ju har varit så fundamentalt inom både judendom och kristendom. Hur förhåller vi oss till det egentligen? Vår intresse eller ointresse, beroende på vår inriktning för det liturgiska, utformningen av kyrkorummet, att överhuvudtaget fenomenet kyrka, helgedom, kult, religion inom judendomen. Den djupt rotade mänskliga föreställningen att konkretisera det gudomliga. När den kristna rörelsen först växte fram under första århundradet så betraktar man i romarriket, eller från romarrikets håll, inte de kristna som en religion av det enkla skälet att de inte offrade. De hade ingen helgedom. Därför per definition kunde de inte vara en religion. För om man inte strävar efter att nå det gudomliga, hur kan man då tillbe? Man träffades på gator och torg och sjöng och hade allmänt roligt tillsammans, tyckte det såg ut som. Sen tog det ett tag. Men vi vet ju vad som händer. Så småningom så kryper det fram altare, det kryper fram helgedomar, fast man kallar det kyrkor. Det kryper fram präster och det kryper fram offer.
Och ser man tillbaks i allt det där och konkretiseringen igen. Varför gjorde man det? En sån här film, en sån här scen kan vara en utmärkt introduktion och öppna upp den där diskussionen. För den problematiserar ju detta. För Walsinghams kommentar är ju att de behöver att röra vid det gudomliga. De behöver en symbol, någonting konkret. Om ni såg i scenen där han säger detta så rör han sin högerhand mot henne och hon backar hem lite grann. Och så drar han tillbaka handen. Hon är orörbar, hon är untouchable. Och måste så vara för att kunna gestalta det gudomliga. Hon måste vara där möjlig att röra. Det innebär inte att man rör vid henne. Hon måste vara fysiskt närvarande. Och det är ett sätt som den här filmen tror jag problematiserar hela den här föreställningen av konkretiseringen av det gudomliga. Åtminstone kan man använda den så. Man kan se det som en predikan över den idén. Vi som predikade på Marie Beborgs idag, jag tänkte på den här scenen då. Hade man varit modig så kunde man ha haft den samtidigt. Men det hade jag aldrig vågat. Det hade varit intressant. Ett annat sätt som den här filmen bjuder in till tycker jag, det är att faktiskt göra rätt så kritisk läsning av den. Som vi måste också kunna göra av texter. Föreställningen hos henne när hon säger I have become a virgin. Mm. Hur kan man säga så? Varför är det eftersträvansvärt? Ni vet att det finns ett visst historiskt underlag till det här. Kan man använda den som utgångspunkt för reflektion kring föreställningen om Maria som jungfru? Varför var det eftersträvansvärt? Och då blir det väldigt brännande naturligtvis. Men filmen kan vara en ingång till en sådan diskussion. Man kan använda filmens egen reflektion, egen lösning på det problemet för att öppna upp en diskussion kring en teologisk fråga som är väldigt svår. Jag tycker man kan se den här scenen väldigt mycket som en, helt enkelt en liknelse eller tolkning av Maria. Marias underkastelse, Marias lydnad. Maria som tar konsekvenserna av sin kallelse. Sen vet vi också från historieforskning att det här är inte alls sant. Det var inte så här. Elisabet hade ett antal barn så småningom i olika relationer. Men som inte erkändes officiellt. Men föreställningen var nödvändig. Inte den historiska realiteten. Och det är också något intressant man kan ta vara på. Vilket behov vi har av föreställningen och inte så mycket det historiska faktumet. Ja, jag tänkte på ett citat som jag brukar nämna av regissören Stanley Kubrick. Just för att betona det här att det här är absolut ingen dokumentärfilm. Oftast kan man lätt missta sig att tro att det var så här det var. Den andra filmen som kommer efter den här, den är lite mer historiskt förankrad, men den här är inte det. Det här är en väldigt fri tolkning, om det ens är en tolkning egentligen. Det slutar att man bara använder det här som en kuliss. Kubrick sa att film är inte en bild av verkligheten. Filmen är en bild av verkligheten. Vi gör oss en bild av verkligheten. Vi tolkar verkligheten utifrån vårt högst subjektiva perspektiv. Och sen gestaltar vi den i form av film, som ju är en bild egentligen. Så film kan per definition aldrig ha någon direkt kontakt med verkligheten. Det är alltid transponerat genom vår föreställningsvärld, som är högst subjektiv. Och på så sätt så kan man använda, både för att förstå den här filmen som en väldigt fri tolkning, den egentligen vill säga någonting, tror jag, med hjälp av den här berättelsen om Elisabet som kuliss. Att den problematiserar kvinnans roll, utan att gå in på det för mycket, tror jag. Och kanske till och med hela berättelsen från 1500-talet också är en kuliss. Kanske det helt enkelt, den här filmen ställer frågan om kvinnans roll. Vad är det kvinnliga egentligen? Hur har vi föreställt oss det egentligen? Och så tar vi hjälp
av en föreställning om det kvinnliga från 1500-talet som vi väldigt gärna distanserar oss ifrån. Det där är väl olika sätt som man kan använda filmen som utgångspunkter för diskussionsmaterial. Jag är alltså mest intresserad av den här första delen, men den senare är också väldigt intressant, hur hon återvänder in i den nästan kultiska situationen med tronen, med hovet där som en nästan dyrkande församling. Men vad jag skulle rekommendera att man tar med sig från den här scenen, det är föreställningen om hur vi konkretiserar det gudomliga. Jag tycker det är en väldigt bra scen. Jag brukar alltid använda oss av den här. Jag tror vi har haft varje år sedan vi började vår kurs, tror jag. Kan vi släppa in någon kommentar eller fråga? Ja, det kan vi göra. Precis. Shoot. Då får ni byta. Just det, nu ska jag kolla om ska byta band i sin filmutrustning. Nu kommer vi inte finnas ett tag. Det går inte där. Är det någon som har en fråga eller en kort kommentar så kan vi ställa det nu, så ta chansen. Det är med tecken när du... Birgitta? Vad tänkte det du sa om att en text är en konstruktion? Ja. Bibeltexter är en konstruktion. Ja, för mig, jag har alltid sett det att det är en gudinspirerad text, konstruktion. Ja, ja. Alltså, jag stöts lite av din användning av ordet konstruktion här. Ja. Jag ser ju det heliga boken. Du tar bort just den delen av hur vi uppfattar några av oss Bibeln som helig bok. Det är väl lite grann för att få till den reaktionen som jag säger det. För jag brukar säga så för att få fram den reaktionen. Aha. Så att det är en utgångspunkt för en diskussion. Va? Okay. Därför att komma bort ifrån och börja problematisera föreställningen om Bibeln som bara som ett fotografi av verkligheten. Ett referat av verkligheten. Det behöver inte bli någon motsättning mellan ett gudomligt ursprung och det faktum att texterna är fantasifulla. De är fantasifulla därför att de är text, helt enkelt. Per definition. Text är vårt sätt att gestalta fiktion i någon mån. Och sen kan det vara mer eller mindre fiktivt, naturligtvis. Men jag tycker ändå det är väldigt, väldigt viktigt att göra den principiella anmärkningen. Text är alltid en fiktion. Det är en tolkning. Jo, ja, men jag menar, det är skillnad. Du kan inte... Nu tror jag att vi får gå vidare här. Vi kan inte fastna i det. Nej. Kan vi återkomma till den frågan, Birgitta? Då släcker vi. Kör vi in. Är det min? Det ska inte jag säga någonting nu. Om dem först innan vi kör. Ja. Och jag trodde vi skulle ha en omordning för oss. Jo, det här är klipp från en film som jag tror att många av er har sett. Fanny Alexander. Många. Men det här klippet, finns ju en lång version, eller det finns en kort version som är lång och så finns en lång version som är jättelång. Och ur den långa versionen så finns den här scenen, och den finns inte med den korta, så kanske inte alla har sett just denna scenen. Men den kommer in, alltså, den börjar med det här vidunderliga julkalaset och fest och glam och alltihop och hela släkten är samlad. Och sen börjar, framåt småtimmarna så börjar det lugna ner sig och man ska vänta då till jullåten ska börja och filmen får lite annat tempo. Och barnen ska gå och sova några timmar i barnkammaren. Och precis innan den här scenen visas så har Alexander suttit och han smög upp där på natten och tittade i sin Laterna Magica och sen läste en berättelse och man fick se liksom ut spöket kom farande där utifrån det här ljusspelet som han visade upp. Och nu ligger alla barnen i sängen och så kommer pappa Oscar in som spelas av Allan Edwall och berättar en berättelse om en alldeles särskild stol som står i bakkammaren. Och jag hoppas att det här är klipp ifrån YouTube, för jag hade inte den långa versionen från Alexander. Så att ljudet är inte riktigt synkat med hans läpprörelse, vilket kan ge en viss komisk effekt. Men jag hoppas att ni har överseende med detta. Så vi kör då. Mm.
kan stoppa den här fallet. Ja, vi kan skippa den. Jag tror den är slut. Men vi behöver inte ta med det. Det var egentligen den här strofscenen jag ville visa. Vi ser att klockan rusar iväg, så jag ska inte utlägga texten för mycket. Men vad jag vill, mitt val av den här klippet. Jag tycker det är en så fantastisk scen, för att det gestaltar precis också mycket av det som Åke pratar om. Att narrativet eller berättelsen får oss att se saker som egentligen inte finns där. Men när alla nedväl och pappa Oskar berättar den här historien om kejsarinnan av Kina och hur fantastisk den här stolen är, och den är gjord av metall som man hittar 53 000 meter under havets yta och så vidare, och den är alldeles speciell, så händer det någonting med hela framställningen av bilden också för oss som tittar på filmen. Man ser ju hur det lyser i barnens ögon och hur de tror på den här berättelsen, men vi som ser filmen blir också troende av det som berättas, och vi lever oss in i den här föreställningen. Och jag tror att jag håller inte riktigt med Stanley Kubrick i resultatet som Åke hörde om filmen är en bild av verkligheten. Jo, jag förstår, jag håller med på det. Men jag håller också, den här scenen illustrerar också någonting annat som jag tycker är helt fantastiskt med filmen just. Och det är ju, ibland man talar om det ikonografiska betraktandet, att det är inte bara vi som betraktar ikonen, utan ikonen betraktar ju också oss. Och det kan uppstå ibland i filmen av att vi på det viset, att filmen skapar verklighet. Rent faktiskt skapar verklighet. Så att det är ju att den vidgar perspektiven, inte enbart så att jag själv får vidgade vyer för att olika horisont som jag tittar på, utan att fenomen faktiskt blir synliga, tas in i världen. Och vi som teologer och sådär och allmänt troende och döpta människor som rusar runt, vi borde ju inte ha så svårt att acceptera det där, utan det är väl inte så märkligt liksom att man tänker sig den mystiska dimensionen av verkligheten som finns där, som faktiska fenomen. Och jag ska bara ta ett citat av en filmteoretiker som han föddes i slutet av 1800-talet men verkade i början av 1900-talet, och han var en ungersk filmkritiker som heter Bela Berlax, och han har en hel del tankar som är jätteintressanta, filosofiska tankar om vad filmen gör och kameran gör. Det är nämligen inte bara så att den gestaltar någonting som visas upp på en duk sådär, utan kameran, beskriver han, i mänsklighetens nya sinnesorgan. Och han menar då att han talar om den synliga människan som är en annan än den vi ser direkt med vår blick. Och jag förstår precis vad han menar med detta. Här ser vi Allan Edwall i den här scenen. Men vi vet att Allan Edwall dog ju 1997. Var det väl. Men ändå ser vi honom där. Alltså, han fortsätter att leva för att vi kan betrakta honom på bilden. Men det tragiska med det är också att den som gestaltas på fotografiet eller i filmens värld är ju också fast inom rummet av den fiktion som då lever i en ständig återupprepning, en slags status quo till existens där man får leva och vara fången i all evighet. Allan Edwall kommer vi att kunna titta på just i den här scenen, men man kommer inte kunna vrida sitt annat perspektiv. Vi kan inte vända oss om och titta bakåt i rummet. Så att det är ju också en tragik i den här verkligheten som begränsar, men den öppnar ju också upp till nya dimensioner. Så det där vill jag bara då förmedla ut här till vi ska se nästa klipp som Åke har valt. Jag kan bara säga en sak. Jag brukar också använda den här filmen, för den är så underbar som illustration, inte minst. Den är en fantastisk film. Hela den här filmen är ju en enda lång betraktelse över det här tänkandet om den lilla världen. Den finns som i prologen av filmen, och det finns i epilogen på filmen. Oskar i början och Joel Kulle på slutet. Och det problematiserar föreställningen om den socialt konstruerade verkligheten, som jag skulle kalla det, och den fysiska verkligheten. Hur vi
alltid lever med den lilla världen i den oförståeliga, brutala, stora världen. Och hela den här filmen är så underbar betraktelse på det. Men okej. Nu ska vi visa en film. Eftersom ikväll egentligen heter Gud på vita duken så måste man ha med Gud någonstans. Och det är inte så lätt. Jag vet bara en film där Gud är med. Och det är ingen bra film. Men det här är åtminstone en film om Jesus. Och det är nära nog. Det här är filmen Kristi sista frestelse. Som är en väldigt speciell film och en underbar film. Och det här är en scen där som alla exegeter tycker om. Nämligen det när Jesus träffar Paulus. För då har man ju alltid tänkt, vad skulle de ha pratat om de hade träffats? Hur skulle Jesus ha reagerat om han hade hört Paulus förkunna sin teologi? Eftersom Jesus aldrig verkar säga samma sak. Och naturligtvis har med filmens möjligheter som är oändliga så kan man konstruera det. Naturligtvis. Och här är den scenen. Okej. Den här filmen väckte ju väldigt uppmärksamhet när den kom. Inte minst med att den gestaltade Jesus med familj och barn. Och det var ju så oerhört kontroversiellt. Vad som är så fantastiskt lärorikt med den här filmen är konstruktionen här. Den här scenen är en del av en mardröm, om man så vill, som Jesus har. Det är en frestelse han utsätts för. Att frestas att tänka på sig själv som en vanlig människa. Det här är fiktion i fiktionen. Och det är det här som är så fantastiskt med filmen. Precis som med teaterns roll. Fiktionens möjlighet är oändliga. Allt är möjligt. Allt är sannolikt. Och det tänjer gränserna i den här filmen. Den där lilla flickan står och rycker honom. Och vill få honom att tystna. Det är djävulen. Som har frestat honom att tänka på sig själv som bara människa. Hon vill inte att han ska konfronteras med Paulus. Och hans, för Paulus som han möter här, är inte en del av fiktionen. Paulus är i högsta grad en del av den fysiska världen. Och Jesus i sin dröm kommer in i den fysiska världen och det blir ett sammelsurium i den här filmen. Vad den gestaltar också, det är en väldigt central tanke inom bibeltolkningen som har varit den senare delen av började sig på 1800-talet under hela 1900-talet och fram till vår tid. Det är hur man ska se på den historiska Jesus. Och relationen mellan Paulus förkunnelse och den historiska Jesus. Den rör ju vid det här. Återigen kan man ställa frågan, är det egentligen det handlar om? Eller är det här bara bakgrunden? Är det återigen den här tanken, och det tangerar ju filmen om Elisabet också, att människors behov av det gudomliga. Människor som behöver någonting större än sig själva. Och som Paulus säger där, de är beredda att dö för det. De behöver någonting större än sig själva. De behöver inte en Jesus som är en som de själva. De behöver en gudomlig Jesus. Och därför har jag skapat dig, säger han. Vilket är ett sätt att läsa Paulus. Många teologer skulle känna igen sig i den här Paulus-tolkningen. Andra skulle vrida på sig, verkligen. Men det är ett intressant inlägg i det. Men framförallt tycker jag det är en bra illustration på hur man i filmens värld med den tekniken man har kan väva samma olika världar på det här sättet och skapa omöjliga situationer bli möjliga. Sen är det här, skulle jag säga, den bästa Jesusfilmen som har gjorts. Just därför att den vågar vara fiktiv, fantasifull, och den vill absolut inte vara en omtagning av någon evangelieberättelse, för det är de riktigt tråkiga filmerna som försöker vara det. Det finns det många av, tyvärr. Men jag stannar där. Så får vi tid till frågor. Då så. Vi får byta här om det. Vi kommenterar den frågan om det. Ja, det är kanske mer en reflektion som inte riktigt hör till ämnet. Men
Man kan inte se Allan Edwall och Paulus som att det är samma scen i det. Hur man skapar en person. Även av tro. Och verkligen, det tycker jag verkligen. Det var en bra iakttagelse faktiskt. Jag har inte tänkt på själv, men absolut. De gör ju, de skapar ju berättelsen av det som blir synligt. Och också säger båda det där, man behöver de som behöver något att tro på. Och annars så blir ju inte det osynliga synligt om man inte har någon som tror på det. Och därför spelar ju egentligen, i Paulus perspektiv så spelar det ju egentligen ingen roll om Jesus uppstod eller inte, utan det är berättelsen som frammanar tron. Och att om det har funnits en kejsarinnan av Kina eller inte är inte relevant, utan det är tron på vad den här stolen förmår att göra. Tron kan förflytta berg liksom. Margit Sahlin kallade ju Bibeln för den hemlighetsfulla bilderboken. Ingmar Ström, när han kommenterade Bibeln, reagerade ju mot att den ofta användes som att när man la ut texterna, att det betyder det och det betyder detta. Han vände sig mot det, jag menar att själva berättelsen hade ett eget liv. Hur ser ni på det? Har den ett eget liv? Eller måste du till en tolkning? Jag vet. Alltså, att läsa är att tolka, helt enkelt. Men jag tror att någonting man måste, jag återkommer till det jag sa tidigare, att vi måste återkomma till, inte minst i vår utbildningssituation, att texten får leva sitt eget liv. Att textens värld inte ska brytas sönder eller reduceras till den fysiska världen. Vilket ju ofta blir ett historiskt minimum, som en teolog som heter von der Ahr brukade säga. Vi är mer intresserade av ett kerigmatiskt maximum, sa han. Så att man kan komma väldigt fel där, men att respektera texten som berättelse och dess förmåga att gripa tag i oss. Det var intressant med de här två scenerna, för vi har inte visat de här tillsammans förut. Men visst, det uppstår ju någonting här när vi visar dem tillsammans. Mm. Båda är två som gestaltar den här förmågan att i rummet, nästan i predikans form eller i liknelsens form, skapa en verklighet för de här barnen, åtminstone i ett ögonblick, som formar dem. Och man ser alltså textens, den textuella världens funktion att forma oss, påverka oss. Den blir ett instrument eller ett verktyg. Och där är den intressant. Inte i första hand i vilken mån den motsvarar en historisk eller fysisk verklighet. Och det är dit hen vi måste komma mer och mer. Och där kan filmen hjälpa oss väldigt mycket. Alla nedbads hållning här till Fanny är ju nästan påminner lite om Jesu möten med människor i evangelierna när han bejakar deras tro. För när Fanny säger rör inte den där stolen, då får hon ett kyss i pannan, på pannan av sin pappa. Så det är på något sätt så bekräftar han ju trons ögon som finns i berättelsen. Jag tycker att vi ska återgå till Birgittas. Vill du ha ett klargörande av din frågeställning som du... Jag lägger ner det. Jag tänkte fråga i så fall om inte någon annan först vill säga någonting. Jag brukar prata. Är det ingen annan? Jag kan gärna säga att jag har en fråga till. Hade vi någon här? Var det någon som viftade? Nej. Då får du ut. Då Birgitta. Kort. Det där är väldigt svårt. Vi talade i början om att visualisera Bibels ord. Och du sa att det är lite svårt, du tog upp en predikan. Jag upplevde om jag var så personlig i söndags. För första gången, jag går i kyrkan nästan varje söndag och jag är gammal. Jag har gått många predikningar. Men i söndags fick jag höra, det var en avskedspredikan för en präst till Sarsebaden. Han tog dagens evangelium då Jesus utspisar alla människor med dessa få fiskar och bröd. Och han gör det precis som du säger att som filmen kan göra. Han försätter oss vid en äterets ske. Han tar upp från samma vackra dag, Bibeln och utanför oss. Det var igår.
Och han talar ord för ord precis nu. Och han försätter oss, för han säger, han står själv i Genesarets sjö. Så vi känner oss alla förflyttade till Genesarets sjö. Och vi är med om undret. Och när Jesus talar, det var som att han stod precis bredvid oss. Alltså detta skulle du kunna lära prästerna när de predikar. Att de inte står liksom så ovanifrån och citerar. Utan försätt oss, precis som han själv, bland i texten. Det var det jag ville ta. Tack Birgitta. Nu fick vi följa med dig till Genesarets sjö. Ja, här har vi. Jo, men jag skulle vilja säga till dig då, och jag har ju läst Gamla testamentet för dig, och jag kan säga att alltså, varje vecka när man åkte ut till dina föreläsningar, det kändes som att gå på bio. Du är verkligen levande i Israel för 2000 år sedan, verkligen. Det var jättespännande. Nu fick ju Mikael svar på sin fråga också. Ja, ja. Ja. Har ni fler filmsnuttar eller? Nej. Då säger jag till Susanne och Åke, var väldigt nu från Genesaret rakt in i mobiltelefonen. Det var tvära kast. Gud på vita duken, synlig eller osynlig? Kort avslutande kommentar, Susanne, Åke. Nej, jag vill bara verkligen inbjuda alla människor till att kasta sig ut i filmens värld och bara handlöst försätta sig i de här situationerna och berättelser och bilder som finns i all sjöns blandning, kan man säga. Jag är en mångslukare av det mesta. Från lågt till högt, kan man säga, om man nu ska ha någon sån skala. Men jag tycker att film är rätt fantastiskt. Jag kan uppleva den här känslan av inte bara en transformation, utan ibland till och med en transsubstitution. Och jag tror det finns där någonting väldigt riktigt spännande att göra för inte bara blivande präster och pastorer, utan för varje människa som bär en tro. Hur förmedlar vi den? Och jag tror att där måste vi göra upp med, för att skicka iväg en liten brandfackla då, göra upp med ett modernt paradigm kring det förnuftiga, som att språket är identiskt med verkligheten och sen är det ingenting mer så att säga, utan en slags fundamentalism i att tro på ordets kraft handlar ju om det som, det som ordet förmedlar och det som bilden förmedlar. Och då måste vi också vara beredda på att ibland kasta oss ut lite handlöst i mystiken och i det osynliga världar som kan bli synliga genom sådana här typer av medier. Mm. Om jag får göra en invändning mot mig själv lite grann, eller en brasklapp som är viktig att ta med sig. Och det gäller även hur man i många kristna kretsar läser Bibeln. Att man blir så insnärjd i denna textens värld, eller filmens värld, eller fantasyvärlden, eller videospelens värld, att man till slut inte vet någon skillnad mellan den fysiska världen och den här fiktiva världen. Man lever i den. Om det sen är veckotidningar eller fantomen eller vad den är, eller om det är någon mystiker som sitter någonstans i en grotta och helt gått upp i sin fiktiva värld och inte vet av någonting annat. Det är en ständig risk att inte uppehålla den principiella gränsen mellan den fysiska världen där vi möter varandra och den fiktiva eller symboliskt konstruerade världen som vi använder oss av för att skapa sociala strukturer, värderingar och meningsfullhet. De här två, hur viktiga de än är, båda två, måste hållas isär också. Man kan tyvärr sudda ut gränsen där. Och det är nog så viktigt att påpeka också. Det vet alla som har haft barn som har letat in sig lite för mycket i videospel och liknande. Men det kan vara tv-serier.
veckotidningen precis vad som helst, när fiktionen tar över, för den är så attraktiv. Den ger mig så mycket att världen där ute inte längre ger mig någonting. Då kan fiktionen helt ta över. Och det kan också vara bibeltexten. Man lever så med den och i den att den helt och hållet tar över. Det måste man också vara varse om. En liten brasklapp. Varmt tack Susanne och Åke för att ni har låtit oss få ta del av den här väldigt, väldigt spännande kvällen. Nu Åke, när du nämnde det här om när gränserna suddas ut mellan det fiktiva och verkligheten, så lyssnade jag för en tid sedan på ett föredrag om Ingmar Bergman. Och det berättas att han var med om en repetition på Dramaten där Liv Ullmann skulle iscensätta ett självmord. Och att han då, jag tror att det var inför Persona, och så bröt han och säger att stopp, tack. Nu har du gjort det åt mig, så nu behöver jag inte göra det. Alltså han levde sig så in i den här. Och det är ju en väldigt dramatisk och förfärlig händelse, men att så stark kan det alltså bli, och det har ni ju båda vidrört här, att det finns ju både en gåva och baksida med det. När film är som allra bäst så är man ju inne i det helt och hållet, det är helt absorberat. Men det finns naturligtvis risker. Varmt tack för att ni ville komma hit och för att ni har initierat det här väldigt viktiga samtalet och gjort det på ett så levande, fantastiskt fint sätt. En varm applåd till våra inledare. Och tack också för att ni har kommit hit ikväll och välkomna tillbaka till Sankta Katarina. Tack och god kväll. Tack så mycket.